allihopa, agent Fishman här med en ny video på den här kanalen. Det är påskdagen idag, i princip årets mest stängda dag, men agent Fishman stänger inte sin videoproduktion. Tja allihopa! Agent Fishman! Ja! Idag står jag på Tele2 Arena faktiskt. Och jag ska kolla på Bryggartäppan. Men jag vet inte riktigt var det namnet kommer ifrån, men ja, nu kör vi helt enkelt. Mönster linje 17. I det här fallet har jag valt Abrahamsberg. Hej hej. Mönster linje 17. I det här fallet har jag valt Abrahamsberg. Hej hej. Då var jag på nästa station på den gröna linjen då, Kristineberg. Så börjar vi med linjens tråkigaste. I det här fallet har jag valt Köpenhamn. Linje 17, Västeruts roligaste station är agent Fishman. Hej hej! Agent Fishman. Så nu ska jag åka vidare. Så det är hans bästa park. Ja! Ja, det var faktiskt allt för den här gången. Lämna like om ni gillar video. Prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Agent Fishman. Hej hej.